Tjena. Jag testar att göra en vlogg då. Jag befinner mig på Vjöby. Fyrverkerie och skit. Ja, vänta. Här är det. Här är det i alla fall. Eller jag är Öby. Gamla Öby. För vi har loppis. Men jag är just nu runt. För jag ska se om jag hittar något sprängmedel. Till nio. Ja. Men ni kan se hur det ser ut på loppisen. Ett ögonblick. Nu befinner jag mig på loppisen. Och om ni vet vem min flickvän är, så är hon här. Det är min flickvän. Ja. Yes. Här är lite skit saker vi säljer. Tallrikar, DVD, vinylskivor och kläder och så vidare. Så är det. Jag ska bara hämta mitt ID-kort för det är Hanna. Ja, Hanna, ID-kort. Det kommer jag på när jag gick över vägen. Så gick jag tillbaka. Jo, det kan du faktiskt behöva. Viktigt med ID-kort. Annars kan jag... Ja, nu... Va? Ja, du sålde 50 spänn, jag hörde. Jag ska säga vad den inte... Vadå? Två tillmunkar där. Nice, nice. Jag visste inte vad jag skulle lite. Ta för dem, så det blev 30 spänn där. Ja, men jag går... Ja, det är bra. Jag går igen, jag kommer sen. Ja. Yes. Så det är här jag håller hus. Mm. Vi säger väl så. Så, jag ska nu be mig att köpa då. Jag är inte så där glad för att, alltså du vet, så här stora kater på nyår och så här. Jag älskar att se på dem och färger och sånt. Men det är med själv tycker jag inte det är så skoj att just spränga just. Beklaga för syn, alltså det regnade idag på morgonen och nu blåser det. Men jag vet inte varför. Jag är med för effekter. Som... ursäkta, jag försöker gå här på konstsystem. Men jag är med för effekter. Som... sån här... firecrackers, eller vad de heter. Såna här gröna bollar, du vet, som bara glittrar. Och sån här svävande ljus och allt möjligt sånt. Sånt som lyser gillar jag. Jag behöver inte ha sånt som sprängs. Jag har fått ut om en sak. Och det är... men smällar, jag tror det heter. Ja, smällar. Jag tror det är såna jag brukar använda. De brukar jag. Oj, nu kommer jag snart lite övergångsställe här, så jag pausar här för det annars låter för mycket. Så, nu är jag över vägen. Så jag ska gå först till Harald Nybo och se om de har något nice. Annars tar jag hem och fix. Sen får hon, jag kan ju filma senare då när jag spränger. Ja, men jag gör det. Jag lägger till sen när jag kollar på fyrverkerierna. Det är ju trevligt. Eller? Fan vad det blåser. Ja, vi är fan snart uppe i, vad var det? 21 visningar. Tror jag det var. Senast jag kollade. På den där Santa Death jag gjorde. Det är för fan jättetrevligt, ju. Ja? Ja, visst, trevligt. Det är ju... idéerna jag får på att göra sådana konstiga videos, jag vet inte. Som, jag gjorde ju ett klipp när jag var döden först, och... ja, och sen så var det många som, några jag känner som tyckte den var rätt rolig. Så jag har fortsatt, kom på att... får hitta på något mer med honom. Så då kom jag på det. Nu, jag tänkte ha något till julen, men sen hade jag inte tid. För jag skulle handla julklappar och skit. Så jag tänkte, ja, någon lite efter julen då. Kan jag fixa klart det sista. För jag hade planen klar och replik och sånt här.
Och jag behöver ju hjälp av Elena. Och Elena som är... Jag är ju morbo till henne. Ja, jag vet inte vad, hur det blir. Ja. Jag bara tänker det. Bara jag är klumpig i videorna. Ibland är det, blir det klumpigt utan när det inte ska vara klumpigt. Så då blir det ju när att man råkar på riktigt halka och slå sig och sådär. Sen just vill jag ju bara få det så underligt som möjligt. Vilket går bra. Men annars gillar jag att göra sådana här lite mer... De är ju inte läskiga, mina skräckvideos, men jag gillar idén med skräckvideos, för då kan man hitta på mycket. Men, ja. Men jag kommer fortsätta lägga upp massa konstiga grejer. Det är bara roligt. Så nu ska jag in här och kolla vad de har. Så får ni se sen. Så här går det när jag ska försöka handla pang-pang. Och annat. Varje gång jag ska försöka handla något så blir det alltid att jag hittar något annat sjukt istället. Som den här. Jag bara, oh vad tjusig. Fire! Fire! Så jag bara, ja. 30 spänn, why not? Men jag hittade det jag sökte. Så jag köpte en sån här mix med blandade sprängämnen. En raket och några såna smällare. Men jag ska fortfarande köpa lite fler firecrackers. Det finns här för 30 spänn. Och då får man 25 stycken. Och det är billigare om man räknar ut på där. Där Gemofix och Harald Nymo. För där har de bara packat. Beklaga vägen bakom mig som låter. Men om man tänker så här. Då är det 9,90. Den kostar 10 spänn. Och då får man 6 stycken. Så det får man ju egentligen med om man tar en sån paket. Så det är vad jag ska göra. Men... ja, men vad Anna säger sen. Jag kan filma hennes min när jag går dit. Jag tror jag slutar vlogga nu tillfället. Men... men vad heter det? Vi får se på 4 veckor innan ikväll. Det blir väl fint, antar. Men vi ser väl så. Har vi några polis med? Ja, där borta! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Fire! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh! It's everywhere, ladies! Ah! Don't step on the medicine! Fire in the sky, high, terrorizing fear. Ja. Oj, jävlar, jag kommer till. Bäst att hålla koll nu, man vet aldrig hur mycket det är. Oh, det börjar bli tyst. Men... oj, nu ni! Oh my god! Oh! Oh my god! Oh my god! Kolla alla färger! Woo! Oh.
Hejdå! Vi ser inte. Jag tror det bara är gnistor där borta. Åh, helvete! Oh my god! Vi springer hit! Oh my god! Oh my god! Fire! Oj, den är lite väl nära. Jag fick en gnista här nära. Jag har hört lite väl nära, alltså, men ja. Där kom ju sådana gnistor som flög ner på marken där. Där någonstans. Där någonstans. Kom det innan. Yes. Oj, nu låter det här borta. Kan det vara? Jag tror flera sådana. Okej. Okay. Det ska bli något sånt. Döden! Skulle bara säga lampa. Bra hopp. Då var panget slut. Ish. Men jag vill bara passa på att säga tack för det här året. Det var trevligt. Alltid ska de avbryta. Se själva. Men ni har sett roliga klipp med mig, ni har sett när jag spelar blubblubbl. Ah! Jag snubblar här. Men ett nytt år och nytt år, nya sjuka videos. Då blir det.